I Korskyrkan vill vi att alla människor ska få erfara Guds förvandlande kärlek. Oavsett var det kommer ifrån. Vad du har varit med om. Eller vad du tänker om Gud idag. Är du välkommen att upptäcka vem Jesus är. Tillsammans med oss. Tvivlande eller övertygad. Rusten eller hel. Gud vill möta dig där du är. Så låt oss nu, alla generationer tillsammans, upptäcka hur Jesu död på korset befriar oss ifrån skuld och skam. Och hur hans uppståndelse öppnat dörren för ett liv i överflöd. Låt oss tillsammans lära känna den Gud som älskar oss med evig kärlek. Välkommen till Korskyrkan i Stockholm och till gudstjänst. Ibland när jag är ute på stan eller åker i kollektivtrafik eller bara rör mig bland människor så kan jag känna att jag blir uppmanad att be för människor eller berätta om tro, berätta om Jesus. Och då så var det en dag i februari som jag åkte tunnelbana och sen så var det en tjej som gick på i, jag för mig att det var i T-centralen, som satte sig mitt emot mig och hon hade kryckor. Och jag kände så här att jag verkligen ville be för henne. Och så bad jag liksom en tyst bön till Gud om att hon går av i slussen så ja, men ska jag be för henne. Och så gick hon av i slussen och så var jag så här, ja, nu ska jag be för henne. Eller jag ska prata med henne. Och då så gick hon upp för ja, men trapporna och jag var så här, hej, vad har hänt? Typ började fråga henne om så här, ja, men vad som har hänt och hon berättade att hon hade spelat bowling och så hade hon ja, men skadat sitt ben. Och det var därför hon hade kryckor. Och då så kom vi upp till en platå i slussen där spärrarna är. Och då så frågade jag om jag fick be för henne. Och vi ställde oss liksom vid sidan av. Det är massor av människor som passerar. Och så ställer vi oss där vid sidan. Och först så säger hon att det är okej att inte liksom, hon vill inte ha förbön. Men jag känner att jag fortfarande vill liksom prata med henne. Och jag börjar berätta om att jag är kristen. Jag frågar henne om hon ser på de sakerna också. Och vi får ett jättebra samtal. Och under samtalet så ser jag att hon blir mer och mer öppen. Och då så känner jag sig, okej, nu är det en ingång för att fråga igen. Och då så frågar jag henne om jag får be och hon säger ja, det får du göra. Och då så satte jag mig ner på huk och frågade. Och sen så frågade jag Gud så här, var... Och då sa hon att hon hade fått en sträckning i sitt ben. Och då frågade jag Gud så här, ja, var någonstans? Och så upplevde jag att han sa att det är på framsidan på benet. Och jag frågade henne så här, är det på framsidan här? Hon bara, ja det är det. Och då så kände jag liksom som en, ja men det var tydligt att Gud talade till mig. Och sen så bad jag för hennes ben för läkning. Och då kände jag verkligen att okej, det är Helige Ande som har talat verkligen. Och då så började jag be för hennes ben. Och hon säger att när jag har bett för henne så säger hon att det är att hon känner att det är läks. Och jag upplever också att jag verkligen får berätta om hur mycket Gud älskar henne och jag för mig. Jag verkligen fick berätta om Gud för henne också. Och sen så tar jag också hennes, vi blev vänner på Facebook och jag skriver lite till henne. Och hon skriver också tillbaka att hennes ben har blivit läkt. Jag vet inte om det var helt liksom fullt, men hon har känt verkligen att någonting har hänt med hennes ben efter bönen. Och det kändes ju helt fantastiskt verkligen att få bli använd av Gud i vardagen på det sättet. Wow, vilken mäktig Gud vi har. Hej och varmt välkomna till Korskyrkan denna söndag morgon. Så kul att se så mycket folk här. Idag är något av en uppstartsgudstjänst för många av oss.
För det första så har vi första gudstjänsten för terminen med online. Så varmt välkommen till er som sitter hemma och tittar. Och många av oss kanske är tillbaka till stan efter semester och har varit iväg. Och många av er kanske också är helt nya i stan och kanske här för första gången. Och då vill jag säga ett extra varmt välkommen till dig. Och om du vill veta mer om hur du lär känna Korskyrkan så kommer Oliver berätta lite mer om det senare. Och jag hoppas verkligen att du ska få ett möte med Jesus här idag. Och dessutom, om du är här för första gången så får du gratis fika idag. Bara det liksom. Jag heter Jenny och ska få inleda den här gudstjänsten med att lovsjunga tillsammans med er. Och i Korskyrkan så tror vi inte att lovsång är kristen allsång. Utan vi tror att det är någonting vi är skapta till att göra, att få ära Gud. Vi tror att det händer saker när vi lovsjunger och vi tror att Gud kommer och möter oss. För Guds ord säger att när vi närmar oss honom så närmar han sig oss, vilket är fantastiskt. Så varsågoda och stå upp så ska vi be och lovsjunga Jesus. Tack Jesus för att du är här just nu. Tack för din oändliga kärlek som du har för oss. Tack för den nåd som du ger oss, att du älskar som ingen annan. Vi ber att du skulle komma och möta oss idag. Välkommen helige ande att göra det som just du vill göra i våra liv. Ber att vi skulle få lära känna dig lite mer just idag, Herre. Kom och möt oss. I Jesu namn. Amen. Vi sjunger saliga visshet. Saliga visshet, Jesus är min. Himmelens glädje fyller mitt sin. Född av hans ande, ren i hans blod. Får jag förtröstan, styrka och vad intet öga har sett.
Tack Gud att vi får ha våran glädje i dig. Tack oavsett omständighet så kan vi finna den här djupa frälsningsglädjen i dig Jesus. Tack för att du är här just nu. Tack för att vi tillsammans får peka på dig, får lyfta upp ditt namn, får möta dig här idag Herre. Tack Jesus, du är så värdig all tillbedjan, all lovsång. Det var mitt kors du bar. Det var mitt kors du bar, så jag kan gå i den frihet du dog för mitt liv. Mitt liv nu tillhör dig, jag sjunger ut om din godhet för evigt. Värdigt är ditt namn Jesus, du förtjänar allt. Värdigt är ditt namn, värdigt är ditt namn Jesus, du förtjänar. Nu är min skuld betald, jag faller ner inför kärlek så underbar. Din nåd tar aldrig slut, jag sjunger ut om din godhet för evigt. Värdigt är ditt namn förtjänar allt. Värdigt är ditt namn, värdigt är ditt namn Jesus, du förtjänar allt. Värdigt är ditt namn, värdigt, värdigt är ditt namn Jesus, du förtjänar. Förtjänar allt, värdigt är ditt namn. Jesus, vi lyfter upp ditt namn, namnet över alla andra namn. Oh, oh, oh. Över himlarna. Över himlarna är du upphöjd, härligheten är nu här. Bara du förtjänar lov, du är namnet över allt. Över himlarna är du upphöjd, härligheten är nu här. Bara du förtjänar lov. Förtjäna lov, du är namnet överallt. Över himlarna är du upphöjd, härligheten är nu här. Bara du förtjäna lov, du är namnet överallt. Ja, över himlarna är du upphöjd, härligheten är nu här. Bara du förtjäna lov.
Jesus, du förtjänar allt. Jesus, du förtjänar allt. För du har skapat allt, och allt blev skapat för att du ska få lära. Jesus, Jesus, du förtjänar allt. Jesus, du förtjänar allt. För du har skapat allt, och allt blev skapat för att du ska få lära. Jesus, Jesus, du förtjänar. Dag och natt, natt och dag ger jag.
Jesus, du förtjänar allt. Jesus, du förtjänar allt. För du har skapat allt, och allt blev skapat för att du ska få. För den här söndagen som vi får ha tillsammans, än en gång samlas i ditt hus, Herre. Jag tackar dig för att vi får vara en boning till dig över liksom generationsgränser, över etniciteter och olikheter. Så tackar dig, Jesus Kristus, för att vi får ha ett folk, en boning åt dig, Jesus, när vi samlas i ditt namn. Tack för att du är här, Jesus. Tack för att vi får kicka igång en ny termin tillsammans. Och Jesus, det är med förväntan, det är med glädje som vi kliver in i det som du har för den här hösten, Jesus. Vi ber välkommen, helige Ande. Vi ber Jesus, kom och trona här på våra liv, mitt i vår gemenskap. Ta din plats, Herre. Vi ber så. I Jesu namn. Amen. Varsågod och sitt. Jag heter Oliver Svon och jag leder den här gudstjänsten idag. Pluggar på ALT och är praktikant här i församlingen. Idag så kommer vi få höra Rickard Hultmar predika, vår pastor. Han kommer dra igång ett nytt tema som handlar om Jesus. Det är bra, eller hur? Att vi får predika om Jesus idag. Så kul att se så många människor här. Jag har verkligen saknat att gå till kyrkan i sommar. Är det någon mer som känner som jag? Jag har verkligen saknat att vara här. Jag har saknat er. Så det känns underbart. Och jag är så fylld av förväntan. Och så kul att se Volt här, vår ungdomsverksamhet. Ni har varit på läger, eller hur? I sommar. Har du varit bra? Yes, kul. Så här. Vi ska snart sända iväg barnen. För vi har premiär idag. För vår barnverksamhet, vi har skattkistan för 4-8-åringar, skattjakten för 8-12-åringar. Och sen har vi en ny grupp som startar igång i höst, skattkartan, 2-4-åringar, de allra minsta. Jag såg att det är förberett här med kuddmys och flanellograf här i kaféet, så det kommer nog bli fantastiskt. Hoppas du känner dig varmt välkommen här och kan känna dig som hemma. Särskilt varmt välkommen till dig som är ny. Ska vi be för undervisningen som vi ska ha idag? Vi ber för Rickard, vi ber för barnen, så ska vi sända iväg dem. Tack Jesus för den undervisning vi ska få ta emot idag, Jesus. Tack för att du öppnar upp ditt ord för oss så att vi kan förstå och ta emot det. Tack för nåden, Gud, att få ta emot sanning ifrån dig och evangelium in i våra liv idag. Vi ber välsignelse över våra barn. Och vi ber Jesus att de ska ha fantastiska samlingar när de nu sänds iväg här. I Jesu namn vi ber. Amen. Så alla barn kan samlas här nere i lokalen. Så får ni ta er vidare till era lokaler. Och vi som är kvar här inne, vi ska få höra lite spännande berättelser nu. Vi ska få sända iväg lite så här korttidsmissionärer som vi har här i församlingen. De ska få berätta vad de ska göra. Kan vi få välkomna upp Daniel och Hanna Bromert och Sara Inberg på scenen. Och Marianne ska få komma upp här också som leder vårt missionsråd. Hej! Vad
fina ni är. Vill ni berätta lite? Ni ska ju ut på lite olika resor. Men om vi börjar med kanske Daniel och Hanna här. Vill ni berätta, vad ska ni göra i höst och i vår? Det vill vi gärna göra. Vi kommer faktiskt bara om några veckor hoppa på planet till Kalifornien. Och vara borta i 6 månader. Så att vi inte är borta så länge. Men vi kommer åka, vi har båda varit, innan vi gift oss, varit involverade i UMU, Ungdom i uppgift. Och varit runt om på mission. Så att vi fick för några månader sedan bara ett hjärta för, vi upplevde att Gud sa att nu är det dags för oss att åka igen. Fast tillsammans. Så vi kommer åka till Kalifornien och träna som ledare. Och läsa Bibeln ihop och liksom bara vara ett community av tillbeden och lovsång. Och tränas där för att sen sändas ut i Europa troligtvis. Och leda lite missionärer, DTS-studenter, lärjungaträningsskolor då, som sänds ut. Så vi ska få lära oss mer om att leda mission. Jättekul. Du kan få berätta mer, Hanna. Vi tycker det här ska bli super roligt. Vi är jätteförväntansfulla. Och det känns också väldigt fint att få bli utsända via Korskyrkan, att få ha er som familj med i ryggen. Så ni får jättegärna stå med i bön. Stå med i bön för alla människor vi kommer träffa om beskydd. Och att Gud också får göra sitt verk i oss och i de människorna vi får möta. Vi är jätteförväntansfulla. Ni får också väldigt gärna be och fråga Gud om ni vill stötta oss finansiellt. För vi behöver ekonomiskt stöd i detta. Så om det är så får ni jättegärna grabba tag i oss. Så berättar vi jättegärna mer om hur det skulle se ut. Annars får ni jättegärna bara prata med oss också. Vi är inte farliga. Är det något annat? Ja, men vi har en hemsida också. Bromet Missions. Vi har gått all in här. Så att ni kan gå in på Bromet Missions och signa upp för vårt nyhetsbrev. För vi vill gärna uppdatera vad vi får vara med om. Till församlingen. Det är nog allt, tror jag. Tack, grymt. Vi får höra lite från Sara också först innan vi ska be för er. Yes, jag kommer åka ut via EFKs Step Out-program till Zambia. Och jag åker den 8 september och det avslutas där i slutet av januari. Men jag kommer åka förbi min bror i Tanzania. Så jag kommer tillbaka i februari. Eller det avslutas i januari. Jag kommer tillbaka i februari. Jag kommer främst, eller programmet går ut på att få lära sig om mission, om utvecklingsarbete och samarbete i andra kulturer. Så det ligger ett stort fokus på att bara få lära sig och hur man sen ska kunna användas i framtiden. Jag har ju känt en kallelse och en längtan praktiskt taget hela mitt liv efter att arbeta i Afrika. En missionärsbarn och missionärsbarnbarn. Så att det känns som att åka hem fast jag aldrig har varit just där, så blir det väldigt spännande. Jag kommer vara på ett sjukhus. Jag är ju sjuksköterska, men det blir mer som en... som praktikant, inte i mitt yrke. Och sen har de ju andra projekt också. Så att jag kommer få ta del av deras projekt inom kyrka, barnverksamhet, sjukhus. Ja, vem vet. Mycket mer. Ja. Man kommer väl kunna följa dig också på typ sociala medier. Sådär, Step Outs Instagram har jag hört. Ja. Finns det något annat sätt? Ja, en blogg tror jag vi kommer ha också. Och sen så tänker jag att jag kommer skicka ut lite mejl för de som vill. Så ni kan ju grabba tag i mig om ni vill ha lite uppdateringar. Kul, tack. Caroline, vill du också komma upp? Caroline leder Unga vuxenarbetet tillsammans med mig, så ska vi be tillsammans. Och alla ni får sträcka era händer mot de här fantastiska människorna, så ber vi och sänder ut dem nu. Tack Jesus för vad du har för de här fantastiska människorna, tjänarna till dig Jesus. Och tänk vad de ska få lära sig den här hösten och våren Jesus. Alla människor som de kommer få möta, få vara till välsignelse för. Alla situationer de kommer kliva in i och kanske inte veta vad de ska göra. Men jag tackar dig för att de får lära sig förtröstan och tillit till dig Herre Jesus. Jag tackar dig för att du utrustar dem med allt vad de behöver Jesus Kristus i deras ryggsäck. Jag tackar dig för att du har gett dem gåvor Herre att bruka. Och jag ber att de ska upptäcka dem på ett nytt sätt Jesus Kristus.
Tack Herre för att de får växa i sin tjänst för dig Jesus. Och jag ber att de ska få vandra i frimodighet. Fylld av din heliga ande. Smordat i tjänst Jesus. Ja, Jesus, vi tackar dig för Daniel, för Hanna och för Sara. Tack för deras lydnad att gensvara på missionsbefallningen. Att gå ut och göra alla folk till lärjungar. Och Herre, vi ber verkligen att du skulle fylla dem just nu med din heliga ande och med din kraft för det här uppdraget. Kraft för det du har kallat dem till. Och vi vill som församling bara på något sätt tala ut också att vi står bakom er. Vi står bakom er, vi har era rygg. Och heliga ande, vi ber att du skulle påminna oss om att be för dem, att ge till dem, att tänka på dem, men också att liksom uppmuntra dem på olika sätt. Och Jesus, vi ber att det som kommer hända de här kommande månaderna skulle få bära rik frukt i deras liv och för ditt rike utomlands och här i Sverige när de kommer tillbaka. Jesus, vi ber om dina rika välsignelser över dem. Ja, tack Herre att vi som församling får vara med och skicka iväg de här unga vuxna. Tack Herre för deras villighet att lyssna på din röst. Herre, du ser att det kommer både fina ljusa dagar och lite jobbiga dagar. Och Herre, du vill vara med varje dag och omsluta dem och ge dem styrka och glädje. Tack Herre för att du också är med i allt praktiskt nu i sista dagarna. Det här att allt ska funka, att de får säga hej då till familj och vänner. Tack Herre att du är med. Amen. Amen, säger vi. Tack så jättemycket. Ni är välkomna att sätta er igen. Så vi pratar mer senare. Vi ska ha en insamling här. Det är så att det alltid, vi gör liksom drivs av de här frivilliga insamlingarna och du är jättevarmt välkommen att delta. Det kommer komma upp Swish och bankgiro här på skärmen. Och om du har kontanter så kan du ge det sen under fikat här inne i Linnésalen. Så vi ber bara för de pengarna som får komma in nu också. Tack Jesus för att du hjälper oss att förvalta de här gåvorna väl, Jesus. Jag ber att varenda krona ska hamna på rätt plats. Och jag ber att du multiplicerar det vi ger idag. Låt oss få ge av glatt hjärta och inte av tvång. I Jesu namn. Amen. Och under tiden, medan du har tid att ge, så kommer jag ge er lite information om vad som händer där framöver. Och sen ska vi välkomna fram Rickard här strax. Det är så att den 24 september så har vi en församlingsdag. En gemenskapsdag då vi kommer umgås från klockan 10 till klockan 16. Fira gudstjänst tillsammans och leka och ha kul. Man kommer få ta med sig egent så här picknick och sådär. Det finns info och anmälan på Facebook. Tyvärr ligger vår hemsida fortfarande nere, jag vet. Men om du inte har Facebook och har svårt med det här så kom och prata med oss så hjälper vi dig jättegärna. Det är också så att vi kommer dra igång unga vuxna luncher, alltså after church. För dig som kanske är ny i stan eller nyfiken på oss, vi vill jättegärna välkomna dig att lära känna oss. Och för alla er andra också som är mellan 18 och 35 tänker vi. Så det är jättevarmt välkommen här efter gudstjänsten. Vi smygstartar redan idag, sen kommer vi köra hela september ut. Så jag kommer dra med mig ett gäng som vill och käka efter gudstjänsten idag. Vi samlas klockan, vad blir det? 13.30, är det en bra tid? Ja, det kör vi. 13.30 i foajén så går vi gemensamt och letar upp en restaurang efter fikat där. Sen kommer vi unga vuxna också ha en kväll den 10 september som du jättegärna får boka in. En festmiddag och gudstjänst. Perfekt att bjuda med sig vänner och bekanta som är nyfikna på vår gemenskap och på tron. Men nu, Rickard, är du välkommen fram och dela ordet med oss idag. Tack. Kul att vara här igen. Kul att så många har kommit ur hängmattor och hammockar och så är med på gudstjänst idag här i Korskyrkan. Känns fantastiskt. Har ni haft en bra sommar? Ja, några. 14 stycken har haft en bra sommar. Ni andra behöver inte säga vad ni har gjort. Jag har haft en bra sommar. Det har varit vilsamt.
härligt sväng till Norrland. Ni hör på min dialekt att jag kommer från Västerbotten. Släkt, vänner, familj, hjortron, gäddor, sånt som det ska vara på sommaren. Och sen ganska mycket tid här i stan också med böcker och lite läsning, både för att det är kul och för sånt som är mer uppbyggligt. Så att det har varit jättebra. Det känns väldigt spännande att blicka fram på hösten här. Det är första gången liksom vi kan, på 3 år som vi kan, hoppas vi, planera utan restriktioner. Om ni bara tänker 1 år tillbaks så var det ganska mycket som var oklart och otydligt och hur vi skulle göra och hur man skulle få träffas och allt det där. Men nu är vi här tillsammans. Bara det kan vi vara glada över och vi hoppas att vi kan få ha lite fart in i den här terminen. Vi, som Oliver sa, så ska vi börja att tala om Jesus. Det är ju alltid bra att prata om honom. Men vi tror att när vi liksom tänkte på den här terminen att ja, men det är väldigt viktigt att vi alla kan få bli ännu mer grundade personligen i en relation med Jesus. Så därför så vill vi börja där. För vi är ju en tid, tror jag, där vi behöver honom ännu mer än tidigare som kristna, som Guds barn och så. Och kanske också hela den här världen behöver Jesus ännu mer än tidigare. Alltså vi är ju i en tid där saker och ting förändras snabbt och där stora behov uppstår på olika sätt. Och då tror vi att vi behöver Jesus. Här i församlingen är också det här med lärjungaskap, efterföljelse av Jesus, en väldigt viktig tanke. Hur kan vi leva som Jesus skulle ha levt om han var jag? En sån tanke som vi har med oss. Men idag ska jag prata om Jesus som min mästare. Att försöka förstå vem Jesus är som mästare. Och vi ska gå till Lukas evangeliet kapitel 5. Och den här berättelsen liksom tar sin början när Jesus helt plötsligt står på stranden vid Genesarets sjö. Folket tränger på från olika håll. Han har varit i synagogan, han har botat Petrus svärmor, han har gjort en del under och det börjar bli liksom lite så här följare hos honom. Och folket tränger på för att de vill höra Guds ord. Och så ser Jesus 2 båtar som ligger vid stranden. Kan ni se det här? Ni har varit på stranden i sommar så ni kanske kan se 2 båtar framför er som ligger på stranden. Folkskaran som trycker på bakom och Jesus tänker, ja men de här kan jag stiga ner i. Och så ser han att det är Petrus och hans kompisar. Berättelsen alltså visar att Jesus kände Petrus för han har varit hemma hos hans svärmor som sagt. Och så ser Jesus de här 2 tomma båtar och säger, ja men kan jag få låna din båt? Jag vill kunna undervisa folket. Så sätter han sig i båten och undervisar. Och det här som vi då ska läsa från vers 4. När han, Jesus, hade slutat tala sa han till Simon, gå ut på djupet och lägg ut era nät till fångst. Simon svarade, mästare, vi har arbetat hela natten och inte fått något. Men på ditt ord ska jag lägga ut näten. De gjorde så och de fick så mycket fisk att näten höll på att brista. Då vinkade de åt sina vänner i den andra båten att komma och hjälpa dem. Och de kom och fyllde båda båtarna så att de var nära att sjunka. När Simon Petrus såg detta föll han ner vid Jesu knän och sa, gå bort från mig, Herre. Jag är en syndig människa. Han och alla som var med honom hade gripits av bävan inför fångsten de hade fått. Även Jakob och Johannes, Zebedeus söner som fiskade i lag med Simon. Men Jesus sa till Simon, var inte rädd. Från och med nu ska du fånga människor. Då drog de upp båtarna på land, lämnade allt och följde honom. Jesus, vi ber att du ska tala till oss genom ditt ord idag. I Jesu namn. Amen. Petrus utbrister, mästare. När vi hör ordet mästare så kanske du tänker på, om du tittade på tv igår kväll så kanske du tänker på Armand Duplantis som blev Europamästare i stavhopp.
Det är inte riktigt en sån mästare det här är frågan om. Och den bilden kanske inte riktigt helt stämmer med att vara den mästare som Jesus är. Alltså jag skulle ju kunna ha den här Mondo till förebild. Men det skulle inte hjälpa mig att komma över 6 meter i stavhopp, kan man säga. Jag skulle inte ens vilja komma över 6 meter i stavhopp, för det är väldigt långt ner. En bättre förståelse av mästare är ju, alltså in i det här sammanhanget, är ju en mästare och en lärling. Alltså någon som tänker att liksom lära sig att baka surdegsbröd av en bagarmästare. Eller att lära sig fiska av en som är mästare på att fiska, som vet precis vilket agn man ska ha och vilken krok och på vilken sida av båten man ska kasta ut och sådana saker. Så få lära sig det. Och den här företeelsen var ganska vanlig den här tiden. Alltså man skulle nästan kunna säga att det är som i våran tid liksom är någon sån här riktig influencer som många följer. Så. Alltså en mästare som man kan lära sig av för att förstå något och för att bli som den mästaren. Och det är den här förståelsen som ligger bakom den här texten. Och det är 3 områden som jag vill liksom fokusera på för att se vad vi kan lära oss av Jesus. Och när vi pratar om Jesus som exempel så tänker vi ofta liksom att vi ska bli som honom. Och det är ju rätt. Men det jag tänker fokusera på idag handlar mer om vad Jesus faktiskt vill visa mig och göra i mitt liv. Som jag kan lära mig av honom. Som jag kan förstå för att kunna förstå hur det är att leva som en lärjunge lite bättre. Jag hoppas att ni greppar det här alldeles strax. Det första handlar om att få insikt i hur Guds rike fungerar. Så i den här berättelsen så står det inte vad Jesus predikade från den här båten. Men i berättelsen så demonstrerar Jesus någonting av Guds rike. Som gör att Petrus och lärjungarna blir helt darriga. Petrus faller ner på knä och säger: gå bort ifrån mig, jag är en syndig människa. Alltså det är någonting av kraft här som fyller dem med rädsla och bävan. Och sen i slutet av berättelsen så lägger de ner allt och följer honom. Alltså, så det är något med Jesus som händer mellan Jesus och lärjungarna här. Som jag tror att vi behöver försöka få syn på. Vad är det som händer i den här berättelsen? Lite längre fram i Lukas evangeliet i kapitel 8 så säger Jesus så här till samma gäng killar: ni har fått nåden att förstå Guds rikes hemligheter. Ni har fått nåden att förstå Guds rikes hemligheter, det är Lukas 8:10. Men de andra får de i liknelser för att de ska se och ändå inte se, höra och ändå inte förstå. Här är liknelsens mening. Säden är Guds ord. Så det är liksom uttryckt ur den liknelsen. Alltså att få nåden att förstå Guds rikes hemligheter. Alltså det finns ju något hemligt. Alltså i den här berättelsen så är det något hemligt som händer. Vad är det som händer mellan Jesus och Petrus? Mellan Jesus och lärjungarna. Och när man då pratar om hemlighet, alltså då går ju grejerna igång här. Då kan man ju liksom börja, om man har varit kristen ett tag så kan man tro att man behöver behärska hebreiska eller grekiska och vara expert på judisk talmystik och andra sådana saker för att liksom förstå hemligheterna. Men det är inte det handlar om, utan hemligheten är ju det som handlar om evangeliet. Och de här hemligheterna är tydligt nedskrivna i evangelierna i Nya testamentet. Lyssna på det här. Det här har ni hört förr. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son. För att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Det här har man ju läst jättemånga gånger eller, och hört kanske jättemånga gånger. Men testa och sätt in dig själv i den här versen. Så börjar du fatta vad som händer mellan Jesus och Petrus. Så älskade Gud världen att han utgav. Nej, så älskade Gud mig. Så älskade Gud dig. Att han utgav sin enfödde son för att du
som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Så det är något liksom väldigt personligt som händer mellan Jesus och Petrus och som kan hända mellan Jesus och dig. Att Jesus är starkt personlig och vill möta just mig och just dig. Det är en del i den hemligheten. Ett annat bibelord från Johannes 14, där säger Jesus: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Har ni lärt känna mig ska ni också lära känna min far. Nu känner ni honom och har sett honom. Alltså, det är samma killar igen. Vad säger Jesus här? Jo, han är vägen, sanningen och livet. Men han säger också: har ni lärt känna mig? Har du lärt känna mig? Har jag lärt känna Jesus? Så ska jag också lära känna Fadern i himlen. Och så säger Jesus: nu känner ni honom, för ni har lärt känna mig. Alltså, att lära känna Jesus på ett personligt sätt innebär att jag kan lära känna Gud. Och det här är ju hemligheten i Guds rike, att du och jag personligen, individuellt, kan få ha en relation med himlens Gud. Och det är det här som liksom finns i den här bibelberättelsen som är närvarande, men som är så svårt liksom att förstå. Vad är det som händer mellan Jesus och Petrus? Jo, det är liksom en personlig kontakt mellan människa och Jesus, mellan människa och Gud. Och det är något som är väldigt viktigt i Guds rike. Så hemligheten med att ha Jesus som mästare, att lära känna honom och därigenom lära känna Gud, hemligheterna i Guds rike och kraften i Guds kärlek. Vi hade församlingsledningsträff här i torsdags och Olof, en av våra församlingsledare, bara liksom spontan brast ut ungefär så här: om folk ändå bara kunde förstå hur kärleksfull och god Gud är. Att han alltid säger kom, att han alltid vill vara med oss trots alla våra felsteg. Tänk att han alltid förlåter och gläds över oss. Om fler förstod så skulle nog fler komma till honom. Det var hans liksom spontana bara reflektion mitt i samlingen. Jag tänker att det var något väldigt vackert i det. Att vi kan få ha en relation med Jesus trots dem vi är. Trots att vi vill känna oss som Petrus och falla ner på knä och säga: gå bort från mig Herre, jag är en syndig människa. Så är Jesus ändå där och gör det här stora i Petrus liv. Han förlåter. Han omfamnar. Han älskar oss. Och det är den hemligheten. Det är en hemlighet som du kan lära dig av mästaren. Det som går vidare i det här, det är ju då också att den här kärleken, den är inte bara liksom en god tanke eller en känsla. Det här med kärlek kan ju liksom, om man översätter kärlek till känslor, så kan det gå lite upp och ner beroende på blodsockernivåer och hur man känner sig i övrigt, om man har sovit gott och inte. Alltså, Guds kärlek är inte på det sättet. Och när Jesus säger, eller när Bibeln säger att Gud älskar dig eller världen, så sänder han sin son. Så Gud gör något när han älskar. Och Gud vill göra något i ditt liv för att han älskar dig. Och det här är kanske den starkaste delen i den här predikan. Just hur Jesus möter Petrus med Guds kärlek och omsorg. Och hur Petrus liksom bryter ihop inför det. Så jag nämnde gäddor här. Jag har fiskat en del både i sommar och tidigare. Och alltså, jag är ju bara en fritidsfiskare som fiskar när det är fint väder. Och när liksom, det ska helst vara medvind när man ska ro ut och sådär också. Så att allt ska vara bra. Så att jag är ingen expert. Petrus, han var yrkesfiskare. Vi måste liksom backa till den här tiden. Yrkesfiskare innebar att man fiskade, så åt man upp fisken samma dag. För man hade inga kylskåp, dåliga konserveringsmöjligheter. Man kunde torka en del fisk. Men sen var man tvungen att fiska nästa dag för att ha mat på bordet. Och så nästa dag, och så nästa dag. Och i den här berättelsen så är näten tomma.
när Jesus sätter sig i båten. När Petrus gör plats för Jesus så är näten tomma. Och det innebär att en hungrig dag, troligen, för honom, för familjen, hela gänget och alla som de brukar sälja fisk till. Så en hungrig dag och inga inkomster. Alltså, det är ingen bra början på en dag när man har jobbat hela natten, kan man säga. Så det är ju den bilden. Men någonting är ju, alltså Jesus, Petrus menar, Simon Petrus börjar ju fatta att men det är någonting med Jesus. Undervisningen i synagogan, han precis har undervisat i båten. Min svärmor blev frisk. Det är något med Jesus. Så om han säger, om han är en sån här mästare och han säger att jag ska kasta ut näten igen på djupet, så okej då. Vi testar en gång till. Och så sker det här att näten blir helt proppfulla med fisk. Och för en yrkesfiskare så antar jag att det här är ju liksom ett stort mirakel. Både hur kunde Jesus veta var fisken fanns och sen den otroliga fångsten som är antagligen den största i hela hans liv. Det är ju en otrolig beröring av Guds omsorg och kärlek in i de här behoven som jag och min familj och hela samhället har. Här gör Jesus direkt skillnad. För han predikar och undervisar oss, så gör han direkt skillnad på det här sättet. Och det här berör Petrus och de andra på djupet. Så bävan, nästan rädsla. Jag vet inte om du har upplevt att någon har älskat dig så mycket så du nästan har blivit rädd någon gång. Men här är det som händer. Vi har alla behov. Vi har alla behov av kärlek, men vi har också alla väldigt konkreta behov på olika sätt. Och i den här församlingen som är samlad här idag eller hemma så finns det behov av helande, förlåtelse, befrielse, upprättelse, ekonomi, helade relationer, massa sådana saker. Alltså jag känner det lite grann så jag anar vad som finns där i en sån här församling. Och då säger Jesus till och med på ett ställe, saliga ni som är fattiga, för Guds rike tillhör er. Alltså där det finns behov, om vi har behov, om vi vågar ha behov, om vi vågar liksom bjuda in Jesus i våran tomma båt, så kan Jesus komma in där och möta oss med sin kärlek och med sina möjligheter att fylla våra behov. Paulus skriver också på ett ställe, det är Guds godhet som fört er till omvändelse. Så Guds praktiska, konkreta kärlek och godhet vill föra oss till omvändelse, alltså till Jesus, så att vi kan få komma in i den här relationen med honom som vi pratar om. Och det är ju mot den här bakgrunden också som Jesus säger att från och med idag så ska du fiska människor. Från och med idag så kommer du att få vara med och göra samma sak. Alltså att möta andras behov med Guds kärlek och kraft och omsorg och sanning. Den tredje saken i det här som jag tror är viktig, och det är ju att genom mästaren så får vi också syn på det övernaturliga. Alltså i Guds rike så är det övernaturliga naturligt. Och det är ju något övernaturligt som sker i den här berättelsen. Alltså hur visste Jesus var all fisk i sjön fanns? Var det liksom profetisk insikt? Eller jag försökte tänka olika alternativ här när jag var lite trött. Kanske någon sån här undervattensdykar änglar som liksom jagar ihop all fisk på en plats och håller dem där, eller någon sorts så här andlig mind control över fisken i vattnet. Alltså, det är lite ovisst hur det här gick till, men fisken hamnar i nätet i alla fall, och det viktiga är ju att Simon, Petrus och lärjungarna här, de fattar att det här är ett mirakel.
Gud är inte begränsad av naturlagarna. Gud är inte begränsad på det sättet. När vi ser Jesus som mästaren så måste vi förstå att i Jesus så är Gud. Alltså Jesus är både sann människa och sann Gud i samma person. Det här är liksom ett teologiskt fundament. Och i Jesus så fanns också Guds rike fullt ut. Alltså fullt närvarande. En människa som var helt uppfylld av Guds rike. Utan synd, fullständig tillit till Gud. Inga tvivel, ren lydnad, ren kärlek. Som ni fattar så är det här väldigt svårt att liksom överföra på sig själv. Så för vi är ju på något vis spruckna kärl. Alltså om Jesus är liksom det perfekta kärlet så är vi de här kärlen som är spruckna på grund av livet och synden och alla saker vi har gått igenom. Har du tagit en hink någon gång som läcker? Så här, man fyller den med vatten och så lyfter man och så bara så silar det i botten och genom kanterna. Så här. Det är en bra bild på oss. För Gud fyller på med sitt rike i oss. Men det läcker ut. Så vi behöver ständigt fyllas på och fyllas på och fyllas på. Men trots det så älskar Gud oss. Och Gud vill hela oss och Gud vill lappa ihop oss och Gud vill få till oss. Så att vi kan liksom bära på hans närvaro och kärlek och liv och ande och kraft. Så att också andra kan få del av det. Det är därför också som allt inte riktigt blir som varken jag eller Gud har tänkt sig. För att jag är inte riktigt som Jesus så här. Men jag kan få lära mig något av Jesus. Och Jesus kan göra något i mig genom sin ande och kraft och kärlek så att Gud kan använda mig. Alltså Petrus, om man läser berättelsen om honom så var han ju också ett sprucket kärl. Han fick vara med om det här miraklet. Han fick gå med Jesus i 3 år. Och när Jesus liksom fångas så drar han upp svärdet och hugger av örat av en av dem som ska fånga honom. Jesus hela personen och så samma kväll förnekar han Jesus. Men trots det här så får han vara den som kastar ut nätet billigt talat på pingstdagen och 3000 personer kommer till tro. Trots det så får han se hur många människor blir helade och många under sker. Det viktiga i det här är att Jesus visar dig och mig att det här övernaturliga är tillgängligt för oss. Och att Gud vill göra det i våra liv och genom oss. Trots mig, trots dig, så kan Gud göra det. Och det här tänker jag är väldigt stort. Trots världens ganska trotsiga attityd till Gud, till Guds rike, så kan Jesus ändå hela och befria och upprätta och göra under genom oss. Och det kan vi också lära oss av mästaren. Jag ska alldeles strax avsluta den här predikan. Och både den här predikan idag och flera som följer på efteråt så här, handlar om Jesus och relationen. Och det är en inbjudan in i en djupare relation med Jesus. In i en djupare förståelse av Guds rike. In i en djupare upplevelse av Guds kärlek och omsorg i våra liv. Och in i en djupare förståelse också av den övernaturliga delen av att vara en kristen och en Jesusföljare. Idag så är det liksom en inbjudan till dig att hänga med på den resan. I ett parallellställe så säger Jesus, följ mig. Följ mig. Vi blandar ihop följ mig och gå med gå. Gå kommer senare. Nu pratar vi om följ mig. Börja relationen med Jesus. Plocka upp relationen med Jesus igen. Plocka upp Jesus som mästare i ditt liv igen. Och du och jag vet att det handlar genom gemenskap i församlingen. Genom att läsa Bibeln, genom att tillbe tillsammans, genom att vara med på en hemgrupp och be tillsammans med sina vänner. Att be själv,
att tillbe, alltså att leva det kristna livet, men våga plocka upp det igen om det liksom har fastnat i hängmattan eller på badstranden i sommar någonstans. Och sen kommer vi tillbaks in i det. Om du aldrig har påbörjat liksom den här resan att följa Jesus, så är ju idag ett jättebra tillfälle att börja följa honom. Att säga till Jesus, ja, du är min mästare, jag vill följa dig. Här i gudstjänsten eller hemma framför tvn eller skärmen, så är också en tillfälle där du kan få bli berörd av Guds kärlek. Där Gud kan få beröra dig med sin kärlek och tala till dig och tala till ditt hjärta. Och det gör du genom att helt enkelt som Petrus göra plats för Jesus i din båt, i ditt hjärta, där du är. Och be Jesus, kom, berör mig, visa mig din kärlek. Och i det kan du också få öppna upp och be Jesus hjälpa dig med ditt behov, oavsett vad det är. Herre, vi tackar dig för ditt ord. Tack för att du är våran mästare. Tack för att du inbjuder oss att komma nära dig. Tack för att du ger oss möjligheten att ha en personlig relation med dig. Och nu ber jag att du genom din ande ska utgjuta av din kärlek, av din kraft, av din närvaro på ett påtagligt sätt. Men jag ber också att vi i gudstjänsten idag ska få se hur du svarar på bön. Hur du visar din övernaturliga makt på olika sätt. Och hur du förvandlar våra liv och talar till var och en av oss att följa dig. I Jesu namn. Amen.
Herre, för att vi får tjäna dig Jesus, och nu när vi får bli utsända liksom i en ny termin, en ny, nya veckor där vi ska få möta kanske kollegor, klasskompisar. Herre, jag tackar dig för att vi får ära dig på de platser där vi går fram Jesus, att vi får följa dig som vår mästare Jesus, att varenda plattform vi har, vad den är för yta av inflytande, yta av kontakt med människor, så tackar dig Jesus för att vi kan få ära dig och använda den platsen för att ära dig. Vi ber att vi ska få göra det i Jesu namn. Lär oss följa dig. Amen. Vi ska avsluta online-gudstjänsten, men vi kommer fortsätta fira gudstjänst här inne. Men vi vill tacka dig som har följt med oss online och hälsa dig varmt välkommen nästa vecka. Gud välsigne dig. Thank you.